tagit sig in på banan. Vi ska börja med att presentera vår referee från Switzerland, Andreas Egli. André Göransson. Dr. Dre, Dr. Dre, King. Elias. Respekt, respekt. Och vi har Mikael. Välkomna med varma applåd, Dragos Madaras. Thank you.
Det blir japansk seger. Japan leder 1-0 i den här landskampen efter den första singelmatchen. Och alldeles strax ska vi få några korta ord med vinnaren i den här matchen. Ge båda spelarna en varm applåd och en fantastisk annorlunda men också bra DC-debut för Dragos Madalas.